Ja, det här är ju det största historiska upprop vi sett i sociala medier globalt. Just för att det var en hashtag som kom i en tid då vi hade den här skandalen kring Weinstein, men där folk verkligen tog chansen och insåg att det här handlar inte om en enskild skandal, en enskild man som har gjort något riktigt svinigt och förkastligt, utan det här är ett kulturellt problem som vi ser över hela världen. Och nu tog alltså miljoner kvinnor chansen att verkligen visa för alla att det här är ingen enstaka företeelse, tyvärr, utan det här är en kultur vi nu måste ta tag i. Ingen ska kunna säga att jag fattar inte hur stort det här problemet var, vi alla drabbade. Miljontals kvinnor tar alltså chansen, säger du. Men finns det några röster som du saknar i den här kampanjen? Ja, de jag saknar hittills är ju männen, de som begår de här brotten. Så jag längtar verkligen efter att fler män tar chansen och nu visar var man står. Påverka, visa att jag är inte ett ägg, alla män är ju inte svin. Ni män måste nu börja prata med varandra och verkligen så att vi kommer någon vart med den här problematiken. Det är ett Varför kvinnoproblem, ett människoproblem. tror du att den här kampanjen får sånt genomslag just nu? Det här är ju en problematik som har funnits kanske hela den mänskliga historien. Ja, det är en briljant hashtag, MeToo, helt enkelt bara visa att det här drabbade mig med. Så bara att den är på engelska, bara en sån sak. Vi hade ju tidigare en svensk kampanj som också var jättebra, prata om det för några år sedan, men det är klart, då blev det ju enskilt Sverige och kanske inte att så många heller var på sociala medier som nu. Idag har vi över 6 miljoner användare på Facebook bara i Sverige exempelvis. Det är en siffra som har stigit och ja, nu var verkligen tiden mogen. Det var rätt timing och det var rätt hashtag. Avslutningsvis då, Frida Boisen, expert på sociala medier. Vad krävs för att en kampanj på sociala medier ska göra skillnad i verkligheten? Ja, att vi alla tar vårt ansvar nu och inte låter det stanna vid en hashtag, utan vi har alla chansen, vi är alla maktfaktorer. Det är du och jag som påverkar den här världen. Så jag skulle se alla lärare ta en debatt med sina elever i skolan imorgon, alla vi som är föräldrar, prata med våra söner och döttrar, alla vi som är chefer på arbetsplatser, prata om hur vi gör på vår arbetsplats, vi kollegor, vi som finns i sportföreningar, hur uttrycker vi oss i vårt lag exempelvis. Alla har vi säkert någonting som vi skulle behöva prata om. Så att se till att göra det nu, för det är så vi förändrar världen så att den faktiskt blir bättre och så att den här hashtaggen betyder något mer.